Är ni säkra på att ni har jobbat med TV förut? Då står jag här med årets miljonär, Agda! Hej, hej! Ja, när man närmar sig 90 år så vill man ju gärna ha tag på en arvinge så man vet vem som ska ta över godset när man dör. Maken, han avled ju för 40 år sedan. Och det där med barn, det har aldrig riktigt varit min grej. Vi har spårat upp 5 gamla bekanta som alla kommer att tävla om arvet. Under programmet gång behöver de skärma henne så mycket som möjligt. I slutet av varje avsnitt delar hon ut vita rosor till de hon gillar mest. Den som blir utan åker ut. Det är klart. Det ska bli spännande. Det var några år sedan jag umgicks med någon. Jag har några lik i garderoben. Nej, det skulle jag inte säga. Möjligen jag själv då. Nej, det är lugnt här på godset. Ibland har det väl varit någon som är försvunnit och så. Men värre än så har det aldrig varit. Jag ser fram emot att få lite liv i luckan igen.